nästan. Mm. Så det blir tre runder sen. Ja, sen så ja. I slutet när vi går upp på ett A istället. Mm. Det kör vi en gång. Men sen så när vi ska landa på slutet. Mm. Vi slutar på ett A igen. Mm. Då fortsätter vi där. Okej, då kör vi. Och sen så går vi vidare. Och sen så fortsätter jag en gång till. Okay. Fast bara då på det sista. Rivas. Precis, soundcheckat. Känns jävligt bra. Jag är glad. Nej, ja, men Johan, du första väljare, Fredrik andra väljare. Men fotbollsskolan? Jag tycker inte om att välja lag. Jo. Kom igen. Ja, jag kan inte välja lag, då kommer man ju sist. 1, 2, 1, 2, 1. Alltså det är så pinsamt att man är så här trött efter 10 minuter. Det var lite längre än så, det kändes som ungefär 2 timmar. Nej, det var inte mycket längre än så, det var 20 minuter. Vad nytt att köra. Men Växjö, en seger är alltid en seger, som man brukar säga. Men 16. Jo, nu är det så här, klockan är... så mycket som... Jag vet inte om du ser, men 22:22. 20:10. Vi är i Växjö. Vi sitter här bakom scen. Eller ja, i ett litet rum. Glesbygdsmänniskor i hjärtat. Sötfis. Vi är Christian Anttila Band och Almedal och F1 på turné med Hemmaboda. Man kan tänka sig en tredagars turné. Ja, Malmö, Stockholm, Göteborg. Men nej. Växjö, Lund och Hemmaboda. Det är där det snäller. Jag ska berätta en rolig sak. Håkan som har hand om Emmaboda, han berättade att, hennes, hans dotter är ett stort Almedalfan och hon har tydligen döpt sin guldfisk till Almedal. Alltså, jag tycker det är så guldälskvärt faktiskt. Jag tycker det är helt underbart. Det är så jävla underbart så. Jag menar, en guldfisk, det skojar många om. Men det är fan inget skoj om. Det är ett djur som alla andra. Jag tycker det. Käkar du kött? Ja, men det är inte fisk. Det är okej alltså. Nej, det är lika. Nöjd faktiskt så här. Jag tyckte det kändes tight och vi satte nästan alla våra nya förändringar och sånt som vi hade tänkt göra i låtarna. Ja, vi gjorde det och det var skitfint. Jag tyckte faktiskt att publiken var bra också. Fast man är inte kräsen här.
lite gräs närmare. Fruktansvärt. Många skivor sålde det utöver någon annan. Jag sålde en skiva faktiskt. Är det det bästa djuret jag till? Till hans kompis. Här får du en 20. Det sålde för 40. Det kom fram en kille sen. Hej, är du från Aholm? Jag hörde att du är från Aholm. Att du pratar med mig så här och jag bara, åh nej, jag har tagit Kippes plats, jag måste flytta på mig. Och så minns jag inget mer. Jag tror det kommer en del folk. Det brukar komma folk när vi gör någon. Och blandad. En del som tycker, åh, vi för mig dit, jävla roliga band. Tekniken var vid, det spelar ingen roll. Nej, nej, det går alldeles ut. Sen kan vi vara rätt stygga och tappa en del av de här riktigt gamla namnen. Men inte Almedal då. Får jag nej, du har det på fel håll. Yes. Får jag röka då? Ja. Här ute förra årets Emma-boda, maska. Här är en himmel. Och så ska det regna egentligen, ska det regna molekyler, men nu är det flygande näsor istället. De regnar ner och marken dammsuger upp dem. Det är dammsugarna, det är de här. Det är LSD och heroinmolekyler som skulle regna ner här, men de var så fula. Så vi gjorde näsor istället. Och så sugs det upp här, så skapar det hela musiken här. Och så växer det upp ett syraträd. Så växer det upp ett träd av allt som ramlar ner från molnen. Så. Samtidigt som musiken skapar sin tank. En väldigt subtil tank. Ja, så blir det ändå både festivalen.